Hur mycket tar du del av syntolkningen, Andreas? Ja, jag får ju förlita mig på den ganska mycket. Jag kan inte se så mycket på avstånd, speciellt inte detaljer och så. Jag minns förra året så beskrev de ju vilka kläder artisterna hade på sig. Det var ju jättestor hjälp att förstå lite vad som hände på scenen också. Ja. Och annars, övrigt syntolkning, hur tar du del av syntolkningen? Följer du kanske det på webben? Ja, det har jag gjort också. Så att det brukar funka jättebra. Och du som seende, kan du hänga med i syntolkningen också? Kanske få lite extra information? Ja, men det är det som är. Alltså för att jag missar jättemycket som han brukar berätta och viska till mig. Men också liksom när vi använder syntolkning hemma till exempel. Så är det ju alltså massor med små detaljer som man inte märker annars. Som det här hjälper till. Alltså syntolkning är ju liksom att... Alltså, det bara förhöjer ju hela alltså bilden och helheten. Så för er som är seende så rekommenderar jag även syntolkning för oss. Perfekt, ni ska få en trevlig kväll. Tack ska ni ha. Tack.